Du har köpt chokladpraliner. Ja, ja, jag förstår. Var kom du över portmonnän? Kan du säga mig det? Jag har aldrig tappat någon portmonnä. Hon måste ha smugit sig in på lärarrummet och tagit den ur min rock. Erkänn att det var det du gjorde! Nå, tänker du be om förlåtelse? Nej. Men jag ska nog vänja dig av med att stjäla. Och dina kamrater ska få lära sig hur det går för den som stjäl.